Välkommen tillbaka till en ny video på min kanal. Igår så var det update och det kommer en ny shotgun som jag har testat lite i update-videon. Men sen spelade jag lite mer, fick testa på den mer och den är galen. Och ni ska få se varför i dagens video. Så kolla färdigt på hela för sista matchen är galen. Gilla videon, prenumerera och ta på din klockan. Kevster under Sport Creator, så kör vi rakt in i videon nu. Han är död. Ah, finns det sköld? Kom så ta. Nej, skippa mini, kom. Han död. Men vem är så skjuter på mig? Han död. Han är låg. Backa, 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 backa. Det var jag. Hej, någon här, någon här. Jag är jättedöd. Där har vi den. Där har vi den. Nya körra. Här är de. Här! Alltså. Ragdrock stod. Nu kör vi, boys. Är det folk? Är det folk? De är jättelåga. Lugnt. 60 på en. Nice. Den gör så ont. Där folk. Vill någon ha lasersvärd, hammer eller shadow? Hammer. Kan ni skjuta killen? Oj, oj, oj. Kom igen, vänta. Kör. Så, kör bara. Kör bara. Jag håller. Ska jag rifta oss härifrån? Nej, men jag tror vi kan ta dem. Träffade. Den där är så jävla ond. Kom igen, boys. Ja, det laggar. Kom igen, boys. Har ni fått han eller? Nej, han är under mig. Alltså de här, det är folk här borta som försöker skjuta neråt. Kom, boys. Ja, han är här. Nej, jag är död. På mig. Ja, jag är död. Rip. Han ligger på mitt kort. Vänta, är han kvar där uppe alltså? Ja, han ligger på mitt kort där. Oj. Oh, jag blir snipad. Dra vi, boys. Vi måste resa.
Kör, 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 kör. Släpp inte, släpp inte, släpp inte. Pistolen är jättebra. Vart? Jag lägger upp listan. Vi ska se. Nu kommer nades. Träffad. Jag bara flög upp. Vi pushar. Död. Nice. Oh. En vit. Död. Jag är på HP. Den här shotgunen är så jävla nice alltså. Den är riktigt god. All right, grabbar. Hinner vi ta kortet? Har någon heal? Ja, jag lite. Jag har lite HP. Ja, vänta, spring. Ja, jag har inte vit healing. Det är någon här, här, här är någon, här, här är någon. Nice. Jag vet inte, den hinner revivera mig. Jag måste springa, nu kommer jag dö. Han död. Nice. Det finns ingen reboot, vän. Nej, men du måste skämta. Alltså, han kan dö. Ja, det är en skåd med det. Nej, de var på mig. Fan också. Det är bara du nu, Charlie. Synd. Nej, det var den sista också. Synd att jag fastnade. Död. Jag sticker. Jag sticker till alla. Här är de. Han gör så ont. Han laggar, han... Ja, det går dessa. Ja, ja, snyggt. Där, ja. Den där gör så ont, den där shotkanen alltså. Ja, knockad. Pumpen kommer. Jag är ingen med. Hohoho, det gör ont. Ja, den där tjorren är god som fan. Ja, men det måste skämta. Han är döda. Ja, så jag den där shotgunen är riktigt alltså. Kan du bygga upp? Vi kan slå ner han. Kom. Kom. Den där shotgunen, jag älskar den. Abort. Crackad. Kolla nu.
Han är vit. Han är död, så. Nu ska se. De är låga här nu. Men de drog iväg, de är jättelåga. Dumt jävla ställe att stå AFK på, dude. Träffa mig, fan! Sorry, grabbar. Här är en. På mig? Ja, deras teammates kommer säkert komma och hjälpa. Ja, de är här på mig. Där. Nej. Jag har bara en sniper. De är bra. Du. Jag finishar en i alla fall. Åh, hur ska jag komma upp dit? Vi är jättedåliga. Åh, det fick inte. Oj, har det gött. Hoppa inte. Jag går och säger till min brorsa jättebra. Ja. Hur kan du få så mycket kills för att ha typ bara game du kör? Jag vet inte, det är en bra fråga. Här borta är det jättekrig. Ändå om alla kommer ha sån gaming setup du gjorde med Iron Seek. Ja. Jag råkar dock med fem livet på portarna. Ska jag ta med en till dig? Ja. Jag vill titta på. Mm-hmm. Men du ska ju dö nu, alltså. Nej, jag hittar. Jag får. Ja. Ja, jag vet inte, du fightar jag. Vad är dumma jag för att tvunga mig? Jag kommer. Nu är mina skott slut igen. Jag kommer. Åh, jag kommer då. Ja, vänta lite. Jag behöver fixa skott. Är det någon som behöver overskott? Nej, jag har fullt. 120. Det är borta. Han död. Jag tror jag kan. Ja, det var jag. Hur kom du dit? Jag har någon healer. Va? Ja, jag är med. 119, det får jag hämta oss. Knockad. Lugn, stå inte synlig. Vad säger du? Död. Jag tror jag såg någon bakom oss. Det är en där nere. Vänta, så bara, åh. Han är vitt. Nej. Åh.
slide or die. Jag laddar vapnen. Inga mats. Ja, det ska jag få mats. Nej, förlåt. Ingen sköld menar jag. Nu ska vi se. Jag tror att det är en till läpp. Där är den då. Ja, jag vet. Shiftad. Asså. Oj, oj, oj. Shit Express, nu ska vi se. Var ligger ditt kort, upp eller nere? Nere. Nere. Långt ner eller? Ja, långt ner. Den här shotgunen är bonker alltså. Det var jättelångt ner. Det är... Fan var det ens? Tre lag kvar med dig. Nej! Nej, då blir jag snajpad! Alltså det är så otroligt, så stort jävla huvud!